Inflytande som strategi för verksamhetsutveckling 1. Skapa jämvikt När vi pratar om inflytande, delaktighet eller medverkan tänker vi oss i regel att minst två olika parter kan påverka utfallet eller genomförandet av någonting. I vårt fall handlar det om att patienter, brukare och anhöriga med erfarenhet av psykisk ohälsa ska bidra till att de olika sorters stöd som personal bedriver, chefer leder och som politiker beslutar om utformas på ett sätt som passar just dem som behöver stödet. Men det är inte helt enkelt att göra det här. Bara genom att benämna det som brukarinflytande eller patientpåverkan är det ju redan definierat vilken part som bestämmer och vilken part som ges möjlighet att påverka. Men vad händer om vi bestämmer att inflytande och delaktighet är en gemensam uppgift som ingen av oss kan vara utan och som ska ske utifrån bägge parters förutsättningar? Då behöver vi definiera en ny arena där vi kan reflektera över varandras olika upplevelser och erfarenheter, ta del av varandras olika kunskaper, diskutera rimliga mål och nödvändiga prioriteringar. 2. Inflytande och delaktighet på olika nivåer Dels ska vi skapa delaktighet för de enskilda patienterna, brukarna och anhöriga i deras möten med den personal som har i uppgift att lyssna, bedöma, behandla eller lotsa vidare. Men vi vill också mötas på en övergripande nivå där våra patient-, brukar och föreningar får möjlighet att komma till tals gentemot verksamhetsledningar i olika frågor. Det finns förstås också anledning att ha ett utbyte mellan en viss grupp av patienter, brukare eller anhöriga och den verksamhet som gruppen har erfarenhet av. Det kan handla om hur brukarna i ett särskilt boende har möjlighet att påverka hur det fungerar just där, eller hur patienter med en viss diagnos kan bidra med sina erfarenheter för att utveckla kliniken där de fått behandling. Genom åren har vi utvecklat olika principer och mötesformer för att få till så bra och jämlika möten som möjligt på de här olika nivåerna. Till exempel genom evidensbaserad praktik och delat beslutsfattande. Genom husmöten, rådslag och fokusgrupper eller brukarråd, remissförfaranden och hearingar. Och ändå. Ofta är åtminstone någon av parterna inte jättenöjd med hur delaktigheten fungerar och ibland inte ens någon av dem. Hur gör vi för att det ska kännas meningsfullt för alla när vi ses? Kan vi bli bättre på att gå halva vägen var? 3. Innehållet i det gemensamma. Men vad ska inflytandet handla om? En sak är ganska säker och det är att här nere på individnivån där står det i lagen att när man möts mellan personal och patienter, brukare och anhöriga då ska det ske med respekt för den enskildes självbestämmande och integritet. Det ska bidra till att frigöra och utveckla den enskildes egna resurser och det ska tillgodose den enskildes behov av kontinuitet och säkerhet. Mm. Men, de här andra nivåerna då? Vad ska man göra där som känns meningsfullt? Vad ska man ha för uppgift? Vi har gjort en spelplan här nu, som ni ser, och ett antal olika aktörer och olika nivåer. Häng med till nästa punkt. 4. Delaktighet för implementering och förankring. Det här med delaktighet beror inte bara på hur väl vi kan mötas på den gemensamma arenan i mitten. Det är lika viktigt att det vi kommer fram till får gehör någon annanstans. Om det ska kännas meningsfullt för parterna att samarbeta på en viss nivå måste det de skapar också komma till användning på någon av de andra nivåerna. Det är rimligt att man på den översta nivån har ett gemensamt ansvar för att reflektera över hur de övergripande målen verkar stämma överens med de resultat man kan utläsa från olika underlag, statistik, utvärderingar, berättelser med mera. Där kan man se helheten och formulera prioriteringar, konkreta mål och åtgärder. I nästa skede är det förstås viktigt att förankra mål och ambitioner i de berörda verksamheterna och i berörda grupper av patienter, brukare och anhöriga. Här använder vi brukarrepresentanterna alldeles för lite idag. Om vi kan utbilda vissa medarbetare till att utbilda sina arbetskamrater så kan vi väl utbilda vissa brukarrepresentanter att utbilda de grupper som berörs av den tänkta förändringen. Många av de förändringar som vi vill göra idag har mycket större möjlighet att lyckas om kunskapen om dem finns både hos enskilda patienter, brukare och anhöriga och hos personalen. Det ger bägge parter en bättre bild av vad man kan förvänta sig att uppnå med ett visst möte eller insats. 5. Delaktighet för uppföljning och utvärdering men det är inte bara i förankringsarbetet som vi använder brukareledet för lite. Även om brukarrevisioner och patientenkäter blivit vanligare kan vi arbeta betydligt mer systematiskt med att låta båda sidorna delta i uppföljning och utvärdering. Får den enskilde det som de övergripande målen lovar? Har personalen rimliga förutsättningar att ge det som målen lovar? Sammanställer vi data om insatsernas resultat och om de enskildas upplevelser så att både grupper av patienter, brukare och anhöriga och grupper av personal får möjlighet att diskutera och analysera dem? Kan vi låta grupperna mötas och jämföra sina analyser och reflektera tillsammans över resultaten i förhållande till de mål vi vill nå? Kan den gemensamma reflektionen bli ett nytt underlag som den översta nivån använder när de diskuterar lämpliga prioriteringar och åtgärder? 6. Olika uppgifter för de gemensamma mötesplatserna. I det här systemet behöver man definiera vad varje nivå ska bidra med för att nästa ska kunna använda sig av det. I de enskildas möten med personal handlar det om att i tillräcklig utsträckning dokumentera olika saker. Till exempel de behov som den enskilde uttrycker, de bedömningar som personalen gör, hur insatserna utformas och följs upp, vilka resultat man når och hur man upplevde samarbetet. När det här materialet systematiserats kan grupper från bägge sidorna reflektera över det bidra med olika perspektiv och förädla det till ett underlag som man kan prioritera utifrån. 7. Testa modellen på det du vill göra. Oavsett vilken utvecklingsfråga eller omfattning det har som du vill jobba med så kan du ha det här som en kom ihåg-modell. Nästa gång du som beslutsfattare ska prioritera någonting eller initiera något nytt som är tänkt att skapa en förändring för den enskilde brukaren, patienten eller anhörige, kanske du kan tänka, har jag ett underlag för det här beslutet som både stödjer sig på upplevelser från enskilda och från personal? Har fler med erfarenhet från bägge sidorna varit med och värderat detta och har deras analyser fått brytas mot varandra? Har jag vägt samman de här perspektiven nu när jag fattar beslut? Och nu, när jag fattat det nya beslutet, hur kan jag använda bägge sidorna för att förankra och sprida kunskap om detta och för att följa upp hur det gick? Nästa gång du som föreningsrepresentant får information om ett behov, om något som inte funkar eller något man vill satsa på, kan du förvisa dig om att beskrivningen bygger på hur både enskilda brukare och personal upplever detta. Och att du eller andra brukarrepresentanter tillsammans med personal får möjlighet att förädla de beskrivningarna så att man får fram ett underlag där bägge sidors upplevelser jämförts och analyserats. Nästa gång jag själv som enskild får del av eller genomför en insats eller en behandling som jag skulle vilja förbättra, vet jag då var jag ska lämna mina synpunkter? Vet jag hur de används? Har mina synpunkter en reell chans att bidra till beslut om åtgärder som leder till konkreta förändringar för den enskilde? Ni kommer nog snart märka att det blir rätt jobbigt om alla beslut och allt man undrar över ska behandlas så här omfattande. Men ta en gemensam diskussion om vilka frågor som är mest centrala för patienterna, brukarna och de anhöriga och koncentrera er på utvecklingen inom just dem. Och glöm då inte att det ni bestämmer er för att utveckla förstås måste göras i beaktande av de utmaningar som personalen kommer att ställas inför om det nya ska kunna bli av.